Kungen från Norden är tillbaka. Norm, jag har goda nyheter. Du ska få nyckeln till New York. Va? Ingen fara, han klarar sig. Gick det bra, pappa? Okej, killar, ni stannar här och håller koll på läget. Där Norm drar fram. Jag förärar dig här med nyckeln till vår stad. Jag är stolt över att du är min pappa. Jag älskar dig som en son. Jag är din son. Där följer kaos. Flera rån skedde igår och hela stan tror att du är skyldig. Jag ringer Norm. Ja, jag ser det. Norm är ju många saker, men absolut ingen tjuv. En rådibor! Han får kämpa stenhårt för att rentvå sitt rykte. Har du fått fnatt eller? Det är bara en förklädnad. Det kliar så. Och rädda Arktis. De skäl vår is. Det är inte så illa som det ser ut. Det är så illa som det ser ut. Vi kan inte låta dem stjäla vårt hem. Mina djur vill utmana er personal i en hockeymatch. Har du blivit galen, Norm? Vi kan inte spela mot människor. Eller kan de det? Vi kommer köra stenhårt. Här möter djuren människorna. En isbjörn i New York 2. Nycklarna till kungariket. Stämningen är elektrisk. Ja, det vet jag inte. Det ser ganska lugnt ut, tycker jag. Du sitter åt fel håll, Rick. Vänd dig om. Det gör jag så gärna, Jim.